Hej bebe. Hallå. Fin dig. Du med. Hörrni, det är så här. Jag tar hem så mycket folk hit för att jag stylar och grejer och du är börjat flyga över diverse. Ja, men det ska det bli. Okay. Så det kommer många människor här som vi ska visa lägenheten för. Och jag, alltså, jag tycker det är fint här så. Men det finns ett rum som jag typ drar mig för att visa för jag tycker inte att det är så fint. Och det är... sovrummet. Jag vet inte vad det är, men det är som att det har fallit mellan stolarna. Jag har liksom inte gjort någonting där inne. Nej, det är alltså det är ju tråkigt. Det är inte ett inbjudande rum. Och vi spenderar ju mycket tid där. Ja, det gör vi absolut. Så jag känner att vi behöver göra det fint där, för jag vill att det ska vara bara så här öppna upp som MTV Cribs bara wow. Gull. Ja, stuckatur. Ja, ja, med sammetssäng. Det är lyx, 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 lyx. Jeg har lært meg. Altså, jeg er vant med å bo på hostel, så jeg er egentlig fornøyd. Men hvis du vil endre noe, Lisa, hvis det gjør deg lykkelig, så skal vi gjøre det. Vi skal gjøre det. Jeg tenkte jeg kommer ta noen dager. Jeg vil liksom anstelle folk som kommer hit og tapetsere om i så her guld og vinrødt og... Litt kungelig, kanskje. Royalt. Litt. Ja, det synes jeg absolutt bra. Det var jo verdt. Så ni ska få hänga med de här dagarna tänkte jag. Och vill ni handla någonting av det som vi använder i videon, då kan ni använda koden LISA10. För den här videon är nämligen i samarbete med... Members! Bra! Är du youtuber eller? Jag är youtuber. Halla. Idag börjar vi att förvandla Lisas sovrum. Och hon är själv inte här nu, vilket är ganska bra. Eller hur, Elin? För nu får vi bestämma själva. Vi ska börja med att sätta lister här i taket. Så att det blir en mer sekelskifteskänsla. Det finns ju redan sådana fina dörrar med speglar och fina lister och så. Men i övrigt så är det ganska enkelt. Och nu ska vi förvandla det här rummet så att det speglar Lisas personlighet. Det ska vara mer färg, det ska vara mer, ja men härliga grejer. Mycket ska det vara. Nu som ni ser är det ju väldigt avskalat. Så vi börjar med lister. Och då har vi köpt jättefina lister på Byggmax som är i någon form av frigolitmaterial. Och ytan är precis som att den är färdigmålad, så man behöver inte göra någonting mer med den. Men den ska vi nu girsåga i hörnen så att det blir perfekt. Okej, nu ska vi alltså se på stuckaturen och takrosen. Takros? Sån här som är runt lampan. På slott, älskling. Rosett! Ja, rosett heter det. Oh, wow! Wow! Men gud! Det är lite lysekrona det som du alltid hade på. Stuckatur har vi. Rosett! Men gud vad det gjorde mycket. Alltså jag tyckte att det här har varit bara så här litet skitrum, men nu blir det verkligen. Jag är ju uppvuxen i så här sekelskifteslägenhet, du vet, med där det är sån här. Va? Sekelskifteslägenhet. Du har boys från en rik familj. Nej. Och så där känns så hemma för mig. Ja, det är inte för mig, men det ska bli mitt hem. Fan vad fint. Dag 2. Operation inreda sovrummet. Och idag ska vi tapetsera. Alltså, look at this. Hur fin. Det roliga är att både löv och lejon på norska heter lövene. Så här har vi både lövene och lövene. Alltså det är ett helt annat rum. Alltså det är så lyxigt. Nu
mamma. Ja. Det här kan bli, efter sängen såklart, så kommer nog det här bli rummets stolthet. Mm. För det här är tavlor som jag beställt från Chris Bellini. Det ligger länkat här nere, men det är så otroligt häftiga motiv. Ja. Så maffigt, så mycket färger. Oh my! Kolla in det här. Man får akta sig så att man inte tar sönder. Ja. Man får inte heller ta fingrarna på. Man får inte ta på dem. Man måste ha rena händer. Ja, det har, det har vi. Aha. Don't kill my vibe. Jag tycker det där är Emily Bergstedt. Verkligen. Hela grejen. Hon bryr sig inte. Alltså hon har satt på rätt bekvämt. Alltså hon har glasögon för att det är för mycket sol. Och så har hon bara klänningen hon hade på sig igår. Och så picka bara. Ja, picka ifall att någon kommer irriterande. Då kan man göra så med dem. Ja. Snabbt. Mera. Oh, alltså det är såna fina färger. Och det är verkligen så här samma, det kommer bli så fint i sängen. Mm. Det är sånt djup i dem och ljus. Ni har inte sett sängen än, men sängen är i blå sammet. Mm. Och sen har du beställt ramar som inte jag har sett. Mm. Det är massa olika guldiga gammaldags ramar. Alltså jag är så spänd på hur det här rummet kommer att bli. Det kommer inte bli mesigt. Det kan jag säga. Det kommer nog bli väldigt mycket som din kapell. Det är det vi vill ha. De här hade ju massor med stilrena enkla ramar och också de här tjusiga ramarna som man får verkligen konstkänsla av. Men wow! Vad fan har du köpt? Det är massa sånt här, olika är det. Och röd! Ah. Visste du det? Inte direkt. Men det blev samma som tapeten. Ah. Nej, men jag känner nu att vi måste göra om hela lägenheten. Det ska vi. Ska vi? Ja, det tycker jag. Kan inte ni skriva om ni vill att vi ska göra om hela lägenheten? Men mitt förslag till Elin igår, det var att vi skulle kunna göra en del av lägenheten som du bara får komma hem när det är klart. Nej. Då åker du till Kruseberg 2 nätter och sen... Då kan du ta nyckeln. Ja, då tar jag nyckeln. Okej, nu kommer alltså en tjej hem till oss som ska måla gulddetaljer på stuckaturen och på andra ställen i rummet. Jag har gått all in, så att säga. More is more, och jag låter som att något om. Tre. Är det fokus? Det är fokus. Det är så jävla kul att renovera. Inte för att jag gör jättemycket själv, men det är så kul att se när det bara utvecklas och att det händer grejer. Det är en så himla härlig grej i själen när det blir förändring, och säkert när det blir bättre förändring i hemmet, tycker jag. Det är så härligt. För mig var det helt självklart att jobba med members när jag skulle göra det här. För members har ju så mycket bra grejer, både inredning och massa andra grejer, till superbra pris. Så att det inte blir så himla dyrt, va? Och grejen med den här hemsidan då, jag kan lägga in lite här bara så att ni känner bara att det är tryggt och härligt inne på hemsidan. Hemsidan finns, grejerna kommer fram. Sånt där som ni kan fråga om, gullungar. Det finns allt från teknik, heminredning, smink. Alltså det är svårt att gå ut från hemsidan när man har kommit in, just för att det ger rabatter till upp till 88%. Och man kan ju tänka sig när det är sån här hemsida som bara så här, säljer ut grejer till bra priser, att det ska vara liksom skitmärken. Nej. Alltså vi snackar smägg, alltså så här brödrost och mixer och allt sånt där som ni bara kan köpa, så här lyxiga märken. Vi snackar liksom Prada, ni kan köpa väskor. Vi snackar Orrefors, ni kan ha bara så här lyxiga dukningar och ljusstakar och grejer hemma. Så att, Lisa 10. Det är rabatt på rabatten om man säger så. Så det är bara att gå in på hemsidan, allting är länkat här nere, och som sagt så funkar min rabattkod på rabatterna. Och jag ska bara visa ett av mina fina fynd. Alltså, hur härligt med såna här sammetspuffar. Dagen är kommen då allting ska bli klart. Jag är helt överväldigad över hur fint det blev i det här rummet. Så ni ska få vara med nu på det här sista när vi bara pyntar och gör det super fint. Och bara som ni vet, alla hantverkare och övriga leverantörer och sådär, allting är också länkat här nere så att ni inte missar någonting om det är någonting som ni gärna vill ha. Nu går vi till rummet och pyntar. Vad gör ni då? Nå kommer sängen på plats här, äntligen. Oj.
Wow. Alltså det känns inte så, jag kan inte fatta att det är samma rum. Kan du fatta det? Nej, det är först nu jag känner hur stökt det var här för då. Men nu är det helt nydligt. Alltså ja, det är verkligen exakt så som jag ville. Det är teaterscen. Kungligt. Ja, så himla kungligt. Välkommen hem. Jag gick in på prövesänga. Jag sov 3 timmar nu, så jag är nära ett ring. Okej, hoppa in då. Hörrni, om ni vill handla någonting in hos Member så kan ni använda koden LISA10. Så får ni 10% utöver Aldrea som redan är där. De har så mycket fin inredning som ni kan se. Men även jättemycket skönhet, alltså de har verkligen allt. Så tänk såhär, vad behöver jag? Och då finns det hos Members. Allt är länkat. Nu kommer resultatet.